och välkommen till Haibotisdag. Jag heter Milou. Och jag heter Tyra. Och idag ska vi prata om näthat. Det finns jättemånga människor i världen som får näthat. Så idag ska vi fundera, vad kan man egentligen göra när man får fula kommentarer på nätet? Kanske bättre att inte svara än att liksom skriva sådär tillbaka. Att om någon skriver till exempel att du är ful, så kanske man inte ska skriva sådär du är också, och sen fortsätter det och fortsätter. Kanske man bara ska liksom ignorera det och blockera den där personen och sånt. Har du någon fått näthat? Nå, till exempel när jag klippte min pannlugg så fick jag jättemycket näthat om det, eller liksom såhär anonymt. Men jag fick också jättemycket kärlek, så det var ändå liksom bra. Kan du ge några exempel på vad du fick eller vad de skrev till dig? Nå, alltså det var jättemånga som skrev typ att det inte passade mig, att jag var ful i det. Att liksom, ja, massa sånt där. Men liksom jag bryr mig inte, för att det växer ut, om det inte passar dem så liksom då är det inte mitt problem. Ignorera. Jag har alltid funderat på varför egentligen man skriver sånt här. Det är säkert för att de mår dåligt eller någonting. Ja, eller sen att de kanske själv har fått någon gång kanske hatkommentarer, sen vill man någon annan också ska få, så att det, man är inte den enda. Jag försöker i alla fall att inte bry mig liksom och tänka att, ja, det är liksom bara, man kan bara försöka inte bry sig, men det finns sådana som får jättemycket och då kan det vara jättesvårt att inte bry sig. Fundera på vad den perfekta kommentaren skulle vara till någon som skriver fult. Kanske just att typ, jag vet att du mår dåligt eller någonting sånt. För att de som skriver hat har kanske ofta blivit mobbade själv, eller sen har de fått hat själv, eller sen liksom, ja, de bara mår dåligt själva. Jag tycker det skulle kunna hjälpa nog att man inte skulle svara något alls. Och sen kan man ju alltid blockera också. Eller anmäla den där kommentaren. Man behöver ju liksom inte vara så mycket elak tillbaka, utan man kan ju liksom, man behöver inte heller ta det så hårt. Det är de där personerna, men liksom, vad påverkar de egentligen? Ja, och om det är liksom någon som på riktigt skriver fullt som man ändå känner, kan man ju alltid ta kontakt med dens föräldrar. Eller liksom, först kan man ju skriva att kan du sluta, om den inte slutar kan man sen ta kontakt med dens föräldrar. Ja. Så om du får jättefula kommentarer, eller blir hotad, eller om någon tar dina bilder eller videon och lägger upp dem någonstans på ett fult sätt, så kan du ta kontakt med polisen, för då är det faktiskt ett brott. Och det finns faktiskt nät- och skolpoliser. Så ta kontakt med dem om du är osäker. Näthat. Så här är våra tips vad du kan göra. Ignorera. Anmäla. Sprida kärlek. Blockera. Prata med en vuxen. Eller kontakta nätpolisen. Eller kommer du på det ultimata svaret till någon som är dum mot dig? Så sluta hata och sprid kärlek istället. Hejdå!